Hi and welcome to Geovloggen. If you see my videos, don't forget that I have English subtitles on all my videos if you don't understand Swedish. Okay? Idag har vi gett oss iväg igen. Vi ska svänga upp lite till Örebro och logga lite intressanta cacher. Lite som vi behöver till den här collection, olika treasures och sen som vi behöver till olika challenge cacher. Så häng med nu i detta rasande tempo i Örebro län. Fantastiskt vackert och en jättebra dag kommer att bli. Nu kör vi! Nu har vi kommit fram till dagens första cache. Och vi gör lite som vi har gjort så många gånger förut. Vi ska fiska ner en cache. Den sitter där uppe i björken. Så fram med spöt. Tack, tack. Jag ser dem fortfarande inte. Ja, där. Den sitter inte så jättehögt upp. Det är en T4 det här. Där kom den! Ska du ta och skriva? Du är min sekreterare. Ja, men det var en bra start. En T4 med svårighetsgrad 1. Det var en sån här som vi behövde i en DT-matris. Tror jag behöver ungefär 3 stycken till sådana för att liksom komma upp i 25 stycken. Som man behöver för att klara en challenge. Att jag behöver hitta 25 stycken på alla DT. Så det är långt kvar. Nu är hon klar där. Ska vi hänga tillbaka så ska vi åka vidare mot Örebro. Nu har vi kommit ut på landet. Det är trevligt. Och hon är igång. Lika snabb som alltid. Man hinner knappt ur bilen innan man har den i handen. Vi har kommit till ett ställe som heter... Nu ska vi se vad det heter. Det heter Hjälmarsättersdammen. Och det har att göra med att det ligger en damm här ovanför kullen. Vi kan väl gå upp och titta lite snabbt på den. Hjälmarsättersdammen är en sjö i Hallsbergs kommun. Den ligger på 105,3 meter över havet. Och nu är hon redo ner så det är väl bara att springa tillbaka till bilen. Och åka iväg. Gick det bra? Var det några svårigheter? Nej. Det var klockrent. Ja. Den var där vid skylten. Ja. Det var bara att skriva in sig. Ja. Ja. Det var inte svårt att stava mitt namn då. Det var Lite många bokstäver. Ja. Man brukar bara skriva GV. Nu ska vi se, vart ska vi nu då? Vi är långt ute i ingenstans. Ja, verkligen. Och sen har vi har en lista här på intressanta cacher som vi vill ha. Men vi tänker vi åker upp till den där uppe vid sjöparken. Dit åker vi till Kumla sjöpark. Ska vi ta en promenad där? Det är väl lagom kanske för lunch där. Vi får se. Sätter navigering på den. Där, 15 minuter. Då kör vi. Och kan där på vägen och körde in i Sannahed och upptäckte en ganska trevlig labb som vi tänkte skulle ge oss på. Den är vid en gammalt militärområde. Så här har vi officersmässen och här har vi första steget. Idag hålls det festligheter som bröllop här till exempel. Och nu ska vi svara på frågan där. Mellan vilket år? Ja, det är något av dem där. Och gärna var inte riktigt med hur vi skulle tolka siffrorna. Men till slut så gick det och vi lyckades slutföra det här steget. Nu ska vi gå över till andra sidan. Här är en vacker gård. Välkommen till övnings- och lägerområdet Sannahed. Nu ska vi gå fram till Hukstugan. Som var en officerbostad från 1700-talet. Det borde vara det där som börjar bara på A. Jag kan inte stava. Nej. Det är fel. Titeln. Titel också står det ju. Det gäller ju att läsa ordentligt här nu så man liksom... Det är någonting jag gör väldigt ofta. Jag liksom läser snabbt och så fattar jag inte vad jag ska göra. Men det var korrekt. Nu går vi till... Nu gick hon där och... Ja, till en gammal sten. Här är bara namnet, dock ingen titel. Namnet, vilket namn?
Den där kanske. Inte samma namn som jag har, utan något annat namn. Det var rätt. Wappa! Då tar vi nästa. Då ska vi till det gamla soldattorpet. Detta är ett soldattorp där indelta soldater bodde. Dessa soldater bodde i sådana här torp där de också hade en bit odlingsmark. Dessa torp är mycket lika i en stor del av landet. Och så ska man ta reda på ett litet årtal här. Så läser jag ordentligt här nu. Och då vart det rätt. Här, jag tog det lugnt och sansat. Vackert här. I det här området har de midsommarfirande bland annat. Nu är det sista steget kvar. En gammal minnessten som står en bit härifrån. Det är 90 meter bort i korsningen där. Här har vi kommit fram till minnesstenen. Som är ett minne över de militära aktiviteter som under lång tid ägde rum här på platsen. Och här har vi sista frågan. Nu är vi där med årtalen. Är det samma plikt? Nej, vi ska bara ha ett av dem där, så det borde vara den översta, va? Ja, grattis, jag har klarat Sannahed, en militärhistorisk plats. Men den här var ju trevlig ändå. Jag gillar sådana gamla militärplatser. Nu har vi kommit fram till vackra Kumla sjöpark. Här finns det ett trädgårdscafé och en trädgård man kan gå och titta i och ett växthus. Och för de som är geocaching intresserade så finns det 2 traddar och 5 laddsteg runt sjön. Vi har precis tagit första steget där borta vid växthuset. Och snart är vi framme vid steg 2. Det här är ett populärt område för människor som vill strosa runt lite här och titta på den fina trädgården och blommorna är där. Men även kanadagäss verkar gilla det här stället. Tittar man bort till horisonten på andra sidan sjön där så är det säkert ett 100-tal som står där på fältet. Nu har vi kommit fram till utomhusscenen. Denna plats används vid högtider såsom skolavslutningar, valborg, midsommar och liknande. Det förekommer även teatrar här. Vi gick lite fel först. Informationen man behöver finns bakom teaterscenen och inte framför. Ett litet missöde. Den är inte alls bakom. Den är liksom på muren här uppe. Vi tolkar texten lite fel. Men så kan det vara ibland. Vad var det jag sa förut? Men vi är att läsa. Men nu ska vi gå vidare här. Ska vi se. Vi ska ner till en tradd som vi behöver. Vi går ner under bron. Jag ser något. Åh jäklar vad den söt. Skitstark magnet. En sån här magnet som man använder i hårddiskar. Här är den. En lock. Geocache gör man flyttar den inte. Ett häfte. Ganska många som har loggat den. Stella och Jennifer, vet du. BFF och ett hjärta. Det är snyggt. Ska jag skriva något hjärta om oss också? Där, väl. Nu är vi inskrivna här. Sätter tillbaka. Nej, vad fast de fel ställe. Nu har vi kommit fram till norra änden av den här konstgjorda sjön. Den kallas ibland för Fake Lake. Och här har vi 3 steget på den här labben. Och då ska vi ta reda på någonting som finns här. Från sjöns yta upp till gångvägen runt sjön. Bla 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 är frågan. Och svaret vi söker är... Där, slutförd. Det här är konstverket Mr. Walker från 2016 av Jan Hovström. Och här finns steg 4. Vad är det? En skylt här borta vi ska läsa på. Där svarade jag rätt på den. Det gick ju snabbt. Hängde ni med där eller? Det var en liten skylt på lyktstolpar där borta. Nu har vi kommit fram till en vacker bronsstaty. Och här ska vi ta reda på lite grejer. För att kunna svara på fråga 5. Ja men titta, det gick ju. Vi fick hitta svaret på den här statyn. Och där har vi slutfört den och så trycker vi på fortsätt. Grattis! Du har slutfört en promenad i Kumla. Ja men trevligt. Innan vi fortsätter här ska vi ta och käka lite. En termos med mat. Det här är ett jättebra tips, nu ska ni få. Igår käkade vi i risotto hemma. Så då har vi värmt upp den nu på morgonen och stoppat ner det i en termos. Så det är jättepackat här inne, men det är varmt.
Och luktar gott. Det är vegetarisk risotto. Jättegott. Vi ska pausa här nu och käka upp det här nu på en parkering sitter vi här. Jätteexotiskt. Med jättefin utsikt. Här har vi ett svart elskåp och några som är ute och går. Sen ska vi åka vidare där bortåt och logga lite annat. Då fortsätter titta. Här är fiske. Vi ska fiska i en björk. Hur många gånger har du fått napp med en fisk i en björk? Det är fråga. Det här blir bra. Det kan vara ett heligt fiskespö. Harry som har fått av sin morfar var det? Ja. Nu kommer det till användning igen. Han har säkert fått många fina gäddor med det där spöet. Bra jobbat. Jag var på väg upp igen. Och vi drar vidare mot nästa fångst. Nu ska vi avsluta den här rundan med en riktig höjdarcache. Det ska du eller jag klättra. Spelar ingen roll. Det är så mycket grenar i vägen. Det var faktiskt besvärlig klättring där. Vart har jag cachen då? Jag ser den inte ens. Ja, där uppe. Oj, det är typ 3-4 meter kvar. Ja, det var riktigt besvärlig klättring. Men nu är vi äntligen uppe. Här är den. Loggboken i min hand. Jag ska ta och skriva in mig. Och medan jag gör det så tycker jag ni ska trycka på prenumerera. Och så gillar ni videon. Och så delar ni den. Så hörs vi snart på nya äventyr. Hej då! Hey.